Då är det klart för start. Lopp 6, V65s fjärde avdelning, trioloppet, sten- och vägarbetens lopp. Klart. Ett. Två. Kör. Snabbast från start nummer 2, Hot Cookie. Kort galopp hade vi för 9, Red Silvio. Som andra nummer 1, Precious Woman. Snabb från 20 follan, 5, Smooth Brew. Där invändigt 3, Blåtunga. Där som femte, 4, Alvin Otello har i sin rygg. 6, Rolly Bear. En bit ner i spåren, 8, Mr. X Barb. Så ser det ut här i utgången av den första svängen. 2 Hot Cookie leder, ner i kön 9 och Red Silvio, 2 Hot Cookie, 5 Smooth Brew på utsidan, 500 meter, 1.17,5. 2 Hot Cookie behåller täten, där utvändigt då nummer 5, Smooth Brew. Invändigt följer 1, Precious Woman, 3 Blåtunga, där som 2 i andra spår, nummer 4, Alvena Otello. Tredje ytter för 6, Rolly Bear. Då är det 4, Alvena Otello, nu är som 4 på innen, det 50 innen då för 11, Dream of Success. Som 2 i andra spår då, nummer 6, Rolly Bear. Då är det 10, Blueberry Sky på gång i spåren när vi nu kommer upp till 1000 meters passeringen. Där 2 Hot Cookie har travat 1000 meter på en 17,3. Får nu 10 Blueberry Sky på utsidan, tittar vi längre ner i fältet så är det nu fjärde ytter för 7 jagare. Där som femma i andra spår, nummer 12, Citronil FC har i sin rygg, 14, Pacific Ocean. Avslutar det hela gör 13, King Trotter, stor lucka till 8, Mr. X Barb. Ekipagen har nu 1200 meter till linjen, det är 2 Hot Cookie som anför. Har 10 Blueberry Sky på utsidan, 1 Precious Woman i rygg på ledaren. Där i andra följer 5 Smooth Brew, 6 Rolly Bear. 3 linner, 3 Blåtunga och det sin rygg, 4 Alvena Otello. Stöter från kön, det gör 8 Mr. X Barb. Men bildar bara där framme, det gör 2 Hot Cookie, 10 Blueberry Sky. Där bakom i andra följer 5 Smooth Brew, 6 Rolly Bear, som i sin rygg har 7 jagare, en bit ner i spåren, fortsatt 8 Mr. X Barb. Strax upp till 2000 meters passeringen, då attackerar nummer 5 Smooth Brew, 6 Rolly Bear, 2017,4. Då är det 5 Smooth Brew som tar över täten, får 6 Rolly Bear på utsidan, upp som tredje 7 jagare. Vi har de här med mindre än 500 meter till linjen. 2 hästar rycker undan. Det är 6 Rolly Bear som tar över täten från 5 Smooth Brew. 6 Rolly Bear med några längder till de övriga. Där finns 5 Smooth Brew, 7 jagare. Men det är en klar ledning här i utgången av slutsvängen för 6 Rolly Bear. Upp som andra nummer 7 jagare. Det är 6 Rolly Bear som fortsatt håller några längder till 7 jagare, nummer 6 Rolly Bear.